God morgon mina älsklingar och välkomna till en ny video på min kanal. Så, jag har legat på golvet i natt som ni ser. Och jag postade just en video som var typ min sämsta video hittills. För jag kände bara fan, det här var ingen bra video, jag vet inte. Man har bra och dåliga dagar, men jag kollade på den och bara, alltså jag ser alltid så ofixad ut. Men det är bara, jag vet inte. Vissa gör sig fina för kameran och så. För jag kollar på några svenska youtubers och jag bara, gud vad alla är fixade. Och så kollar jag på mig själv och bara, Men jag mår bra av att bara, jag vet inte, jag orkar inte. Det får vara okej, men jag vill fixa mig nu, det är det jag skulle säga. För vi ska handla mat. Jag har ingen mat. Jag har ätit en persika. Och det är det enda jag har, så lite nötter och hårda avokados som vi måste vänta på att de ska mogna. Men jag tänkte att ni får följa med mig i matbutiken, för jag tycker själv att det är kul att se liksom vad folk handlar för mat och priser och sånt. Så jag ska göra en liten väldokumenterad vlogg nu när vi går och handlar i matbutiken runt hörnet här. Typ 3 minuters gång av sånt. Vi ska till Seatown heter det. Och jag har skrivit ner lite grejer jag behöver och sånt, så ja, jag ska klä på mig. Och så drar vi ner till matbutiken. Klockan är 11:12. Måndag 23 september. Och jag är ledig där. Från 2006 är det här linnet. Det här är baksidan. Jag älskar det. Tänker på hemma. Jag måste kissa. Nu har jag gått på toa. Vi ska gå och handla mat. Äntligen. Okej, nu går vi ut och handlar mat. Ingen utanför, jag känner mig svensk nu, bara kolla. Jag hoppas att det inte ska vara mycket folk i matbutiken. Jag tänker att det är måndag och då måste ju folk vara på jobbet. Eller så kanske de är som mig och inte är på jobbet. Jag känner mig lite fixad fast jag inte är det. Jag har liksom yogabyxor och tofflor typ, men bara att jag inte har jobbkläder eller pyjamas på mig, då känner jag mig fixad. Gud vad bilar tutar och så, jag blir så blyg. Jag står utanför matbutiken och nu går vi. Och nu går vi in. Ska vi se. Jag behöver banan, vet jag. Det här blir vår första fångst. Bananer. Nu är vi vid köttet. Och det är jättemycket folk typ. Jag köper någon sån här köttfärs. Så kan jag göra någon sån här sås. Det köpte jag förut. Så, vi tar det. Den här 100% tomatsås, inga tillsatser. Jag tar en sån här. 2 för 5. Den tar jag. Sen såg jag att det är rea på ägg, $2, så jag tar den här. Vi ska kolla så att de är bra också. Ja, det vill jag också ha. Vi tar en sån. Och en sån här vill jag ha. Min favorit. Det här är sista grejen jag köper. Jag kan inte bära mer. Åh gud, jag håller på att dö. Det är tungt. Men jag visade exakt allt jag handlade den här gången. Så jag är glad att ni fick se. Så det blev $47 totalt. Men jag ska skriva in i svenska kronor här hur mycket det blev. Så får ni se. Men gud. Alltså det är tungt. Men ja, här går jag i Queens. Oj vad blåser det alltså. Ah! Friska vindar. Jag är ändå glad att jag köpte allt på listan. Och lite mera.
ibland så brukar jag inte ta allting för jag bara det är för tungt och så, men nu fick jag med allting. Så tungt, så tungt. Så idag ska vi matpreppa för veckan. Och må bra. Och jag kommer just få mina nycklar på botten av den här väskan. Så jag måste packa upp lite nu. Okej, nu ska vi se vart. Åh gud, de är här. Jag behövde inte leta någonting. Styrketräning. Jag bor högst upp i den här lilla lägenhetsbyggnaden. Mina älsklingar, jag är hemma. Jag packade upp alla matvaror och min snälla rumskamrat var och lagade mat så vi pratade massa och sådär. Så det var trevligt. Men ni såg ju, jag visade ju allt jag handlade så jag behöver inte visa det igen. Och på kvittot $47. Så det är ändå bra för att vara New York. Nu ska jag byta om till pyjamas. Det där gick ju bra i matbutiken. Jag trodde jag skulle ha butiken för mig själv typ. För det är liksom en måndag 11-12 på dagen. Men nej. Det var en hel del människor. Men jag försökte filma när de liksom går runt hörnet när de är borta. Men folk kollar ju och sånt där. Jag pratar och filmar. Men det gick ju bra. Jag är stolt över mig själv. Jag lyckades filma allt i alla fall. Och vad var det mer? Just det, jag glömde köpa vatten. För jag tänker så här, jag vill köpa en 2 liters vattenflaska. Och så har jag den här. För den här räcker när jag jobbar varje dag. För innan jag går från jobbet så fyller jag den här från filtervattnet. Och sen kommer jag hem så sent så jag hinner inte ens dricka upp det här. Men jag ska försöka göra det för jag behöver dricka vatten. Men om jag har den här och en 2 liters dunk så kan jag bara fylla det på jobbet och sen ta hem. För det menar jag är ledig nu som... den här räcker inte för 2 dagar. För jag tror att jag kan bara tänka mig att det är vattnet nu. För alltså i morse så sprang jag på tå när jag vaknade. Alltså jag behöver inte berätta mer, men jag var lös. Och jag tänker liksom på vad jag äter. Det måste ju vara vattnet nu. Alltså jag äter ganska så mycket jordnötssmör. Är det laxerande? Det är det enda jag kan tänka mig, men jag tror inte det. Så jag ska testa en vecka nu och inte dricka kranvattnet och se om det blir någon skillnad på min mage och sådär, att det blir bättre. Jag hoppas att det kommer stabiliseras. Om ni förstår. Ja, jag mår bra annars. På schemat idag, matpreppa och äta god mat. Så gå ut på en promenad och sen så ska jag tvätta det här flottiga håret. Ja, det känns bra. Nu, mina älsklingar, klockan är 14.11. Jag har pratat i telefon och så. Men nu ska vi laga mat innan jag svibbar. Eller jag är inte så hungrig. Men vi måste börja laga mat i alla fall så jag kan göra lite annat senare idag. Men det är skönt bara att ta allt långsamt och lugnt ibland. Luktar det gas i hela köket, jag får inte igång spisskiten.
Så ja, vi ses när det fungerar förhoppningsvis. Nu funkar det och jag häller i den här lök och paprika mix. Oj. Gud, vad gott! Förlåt, jag har redan börjat äta, alltså det är så gott. Ni såg matpreppen och jag snacksade på valnötter och banan för att det... Jag blev riktigt hungrig där i mitten på matlagningen, men... Det har blivit 10 av 10. Så jag har gjort matlådor för veckan. Diskat och städat undan och så. Och så är hela dagen framför mig fortfarande. Klockan är bara 3:15 just nu. Så ja, det känns bra. Vem är det så här, när jag går och handlar mat, jag gillar att handla när jag är hungrig. Jag hörde att man ska äta innan man handlar så man inte impulsköper grejer. Men alltså om jag handlar när jag är mätt, då vill jag inte ha något. Så nu när jag är hungrig, då är jag så här, snabbt, ta det jag behöver. Så jag får liksom saker snabbare gjort. När man är lite så här hungrig. Men jag ska kolla på lite YouTube-videos och njuta av maten, så ses vi om en liten stund, okej? Jag är mätt och belåten. Det har varit mulet hela dagen. Och det är så här lite krispigt ute. Men vi ska gå ut. Skål på er. Gud vad gott. Min favoritdricka i världen. Jag ligger i min säng och laddar telefonen och kollar på YouTube-videos. Men ändå en liten mysig utsikt, visst? Jag bara sitter här, kollar på videos här och livestreams. Och bara tänker, vad ska det bli av oss? Det känns som jag är på rätt väg. Även fast man oftast inte kan se sina framsteg medan man gör dem, utan man ser det i efterhand. Men ja, bara tänker. Jag blir mörkare snabbare här. Klockan är 6:15 och jag låg i sängen och håller på att kolla på en livestream med mordet på John Dolph. Det håller på just nu, The Trial. Och sen bara tittar jag snabbt och ser att jag börjar mörkna, så vi måste gå ut och röra på oss. Jag måste kissa först. Okej, nu kör vi. Vi ska ut och springa. Jag är redo. Klockan är 6:30 och det är lite kyligt alltså, men fan. När jag springer så blir jag varm. Thank you.
Vänta på att det blir grönt. Och jag fick en regndroppe på mig. Massa trafik och folk. Alla går väl hem från jobbet. Nu passerar vi Dunkin. Jag har fått några regndroppar på mig. Men vi kör på. Jag tror inte det kommer regna, jag vet inte. Folk är ute i parken. Och nu är vi här. Den här bron som vi passerar nu. Där åker man till andra städer och sånt med tåg. Här på East Coast så har de väldigt bra kollektivtrafik. Måste jag säga, jämfört med andra delar i USA. Jag får försöka springa hela den längen. Fin vi va? Manhattan! Vi ska ner åt det här hållet. Sen kommer vi tillbaks dit. Till de vackra skyskraporna. Nu måste jag kämpa. Nu springer jag under bron. Kan vara lite kul att se. Jag vet inte. Hell Gate heter den här bron. Jag åker de långa tågen till Philadelphia till exempel och så. Andra ställen. Sådär. Nu går vi tillbaks. Så fort jag känner minsta obekvämlighet i knäna eller benen så sakta jag ner eller bara promenerar. Jag pressar aldrig, jag är jätteförsiktig. Han tar inga risker. Så mycket söta ankor. Vi måste fortsätta. Får inte bli för sen. De kan definitivt bli bättre på att lysa upp på vissa ställen. Ibland så är det bra och sen så kan det bli jättemörkt plötsligt i vissa delar. Så det är inte bra. Men jag känner mig aldrig otrygg här. Väldigt tryggt område. Jag är nog på det tryggaste området i Queens, Astoria. Astoria! Och nu är den vackra bron. Oj vad de tittar. Folk bara umgås, tränar. Så fint. Och så har de toaletterna, vilket är jättebra. Ja, nu är det stängt. Jag tror de stänger klockan 7, så klockan är över 7 betyder det. Det måste vara just över 7. Så klockan är 7:15. Och nu är det mörkt. Det brukar vara ljus för den här tiden, så det betyder att festen är här officiellt. Och kolla mina skor alltså. Herregud! Ah. Vi är på min favoritgata. Hoyt Avenue. Jag vet inte varför jag tycker det är så roligt. Namn. Jag undrar vad som försiggår i mäns huvuden. Nu när de har liksom kollat mig så har de blinkat så här och flörtat. Tror man jag ska ge en slängkyss tillbaka eller något? Eller är det bara i mäns natur? De måste bara hålla på. Sådär ni vet. Kan de inte liksom. De kan inte. Vad fan kallas det på svenska? Alltså. Hålla sig. Kontrollera sig heter det. Kontrollera sig. Är det så svårt? Här är lite ambulanser. Det känns tryggt. Det skulle hända något. Vi måste över här. Så vi måste vänta på att de här. Ska vi klara? Å ena sidan eller å andra sidan så gör de ju inget. Alltså man får, det är ett fritt land, man får göra vad man vill. Så om de vill flirta, blinka och hälsa och hålla på, då får de väl göra det visst. Alltså, som sagt, de
gör ju ingenting. Jag bara blir så, jag har aldrig känt den känslan att jag måste flirta nu och när jag ser någon, alltså. Men sen så är det ju skillnad på män och kvinnor, visst? Eller? Är det ens någon skillnad på män eller kvinnor? Är det bara män eller kvinnor? Det finns ju fler än två kön och... Vi ska inte gå in på den diskussionen, herregud. Aj. Jag bara skojar, blir inte arga på mig nu? Hela tiden som jag varit ute nu så har det duggat. Alltså jag har fått lite regndropp men det har aldrig riktigt brutit ut, så det var ju tur. Nu är vi här. Och nu ska vi över. Och de har redan börjat pynta med Halloween-grejer. Ni vill ju se mycket av det, såg jag. Visst är det här. Så, det var någon som kommenterade att ni ville se. Jag älskar hur den här bilen har parkerat. Men Halloween-grejer. För de pyntar ju jättemycket här och så. Så jag ska definitivt filma det. Ser ni regndropparna? Alltså det droppar ner lite i taget. Men det är bara ljus här. Ni ser hur mörkt det är. Jag ska fortsätta ner där. Helt kolsvart. Så ja, vi ska fortsätta. Jag är ändå stolt över mig själv. Det blev en joggingtur. Imorgon jobbar jag. En ny vecka, men det kommer bli bra. Nu duschad. Nu ska vi äta. Jag tvättar håret också. Maten här. Så. Lite surkål, Ivar. Och så har jag köttfärs, bön, griset här. Och nachos. Och det känns bra. Skönt att vara ute, det var en promenad, jag sprang inte så mycket. Men det spöregnar nu. Så alltså hela tiden jag var ute, jag fick regndroppar på pyttelite bara. Men ja, nu regnar det i alla fall. Och jag vill bara säga, alltså allt som jag har gått igenom här med jobb och... Det har varit problem, si och så. Och det som får mig att må bra är den här YouTube-kanalen, att jag håller på med det här. Så att jag har någonting annat. Och strävar efter och mina mål och sånt. Det är liksom 100% den här YouTube-kanalen som alltså är. Det är det som får mig att liksom, det, allting känns lättare på något sätt. Alltså, det får mig att må så bra. Jag vill bara följa det då. Jag skulle inte mått bra om jag inte hade det här. Fy fan vad gott det här är alltså. Och det här är ofiltrerat, eller det är från kranen. Jag vet ju inte om det är kranvatten som gör så att jag är lös i magen, men från och med imorgon så börjar jag med att inte dricka kranvatten, så ska jag fylla på jobbet med filtervatten. Jag ska köpa en större flaska, 2 liter, och fylla på också. Så kommer det nog bli bra. Eller vi får se. Jag testar. Jag håller uppdaterade om ni bryr er om det här. Men nu ska jag njuta. Jag håller på att kolla på en livestream. Och laddar upp inför imorgon. Massa kärlek till alla er. Jag hoppas att ni mår bra. Så ses vi i nästa video. Oktober. Jag är så taggad. Så mycket kommer hända i oktober. Bra. Massa kärlek till er. Hej då. Mums, mums, mums.